Okej, den här övningen så vill jag att ni sätter er ner så här, raka ben. Sen sätter vi händerna lite på sidan. Sen ska ni försöka att lyfta fötterna nu. Är det någon som orkar? Och ju längre bak ni har armarna mot rumpan, desto lättare blir det att få upp fötterna. Ju längre fram, desto tyngre blir det. Det här är jättetungt. Och vi kör några gånger. Här kommer ni få stark mage. Bra jobbat!